Hej! Tredje videon om Student Matrix, de här skripten man kan använda för att hantera bedömningsmatriser i Google Spreadsheets. Vi har gjort det tråkiga jobbet med att installera de här skripten och nu ska vi börja använda dem. Gud vad kul! Vi är ganska redo för det här. Vi har ett kalkylblad som vi kallar lista med matriser för matte X, där vi ska ha en lista med massa matriser så vi kan sköta dem smidigt. Vi har kört installationsgrejerna här så att vi har en flik här. Som ska innehålla en lista med studenter och en flik här som innehåller en del inställningar. Vi ska börja med att pilla med de här inställningarna så att de här skripten kan veta vad vi vill göra för någonting. Och det vi ska göra är följande. Första gruppen med inställningar här innehåller allmänna eller globala inställningar som gäller för allting man håller på med. Sen kommer en grupp med inställningar som handlar om kalkylblad. För det är inte bara kalkylblad man kan hantera med de här skripten. Här ska vi pilla med lite saker. Och här nere finns det en del inställningar som handlar om ordbehandlingsdokument. Som man också kan skapa och hantera lite grann med de här skripten. Det ska vi inte göra nu. Så, det första vi ska göra är att säga till Student Matrix vilken mall det är vi vill använda för våra matriser. Jag hade en mall här sedan tidigare, ser ut så här. Och vi ska hitta ID för den här mallen. Varje Google-dokument har ett ID och det ska vi hitta. Det finns här uppe i URL:en. Det här är lite pilligt, men här ska vi se. Det står key equals och sen så är det en lång radda med bokstäver. Alla de ska vi ta. Trycker jag Ctrl-C och kopierar. Egentligen kringla C för jag har Mac då. Och sen går jag tillbaka hit till mina inställningar. Och klistrar in här. Paste. Så här. Så. Så dyker den här upp. Det är ju bra. Och här är vi nästan klara faktiskt. Vi ska göra en sak till. Vi ska säga till, berätta för Student Matrix vad fliken heter som innehåller den här matrisen. För ett kalkylblad kan ha flera flikar, ser vi här. Vi har tre stycken flikar här. Egentligen heter det arbetsbok, tror jag. Och så heter varje sån här ett kalkylblad som finns i arbetsboken. Men jag tycker att det är jobbigt med sådana termer så jag säger att de här är flikar här nere. Namnet på den här fliken ska vi ha. Matris heter den. Okej. Det kan man ändra själv. Om man klickar ner så kan man så här rename och sådär. Men ta det namnet. Stora små bokstäver spelar roll. Så se till att få det här rätt. Matris heter den. Och här är vi klara. Vi ska se. Jag ska göra en sak till. Faktiskt, för att slippa ett litet konstigt meddelande så jag inte tror att jag lyckats få bort den. Jag ska lägga till min lärarmailadress här som är jofa-edu.sollentuna.se. Det som händer här är att jag har en chans att lägga till adresser till folk som ska kunna redigera de här matriserna. Nu sitter jag med mitt privata Google-konto och gör de här sakerna. När jag lägger till mitt lärarkonto här så kommer den e-postadressen, det här Google-kontot, också kunna redigera matriserna. Och jag tror att det kräver att det är en Google-adress där, Google-mail-adress. Och där är det, även om det inte ser ut som det. Okej, vi är nästan klara. Nu går vi till min studentlista. Och sen så ska vi skriva in namn på mina studenter. Det här heter, första heter Alice Adamsson. Sen har vi Bob Bertilsson och vi har Cedric Karlsson. Det är mina tre elever. Egentligen har jag många fler, men vi tar de här tre. Och sen finns det här uppe i Matrix Stuff något som heter Create Student Sheets. Klicka på den. Så händer ingenting. För att det finns en grej här som är jätteviktig när man håller på med Student Matrix. Här markerar du vilka elever som du vill ska hanteras. Man kan hoppa över, om du har liksom 200 elever här
och du bara vill uppdatera saker för en klass eller så, då sätter du ettor på dem. De som ska uppdateras sätter en etta. Det är som att liksom kryssa i en lista eller så. De här tre, de vill jag jobba med nu. Matrix Stuff, Create Student Sheets. Och så snurrar de här skripten i bakgrunden och gör massa bra grejer. Här skapar en matris för Alice, en matris för Bob och en matris för Cedric. Där var den klar. Vi ska kolla nu. Om jag går till min Google Drive och sen så skriver jag Cedric Karlsson, så har jag fått nu en matris som heter Cedric Karlsson, som ser precis ut som en kopia av den här mallen jag hade för bedömning. Och här kan jag sådär grönmarkera, säga Cedric har visat att han kan det här. Jag kan skriva anteckningar och göra massa saker. Jag har fått en sån för varje elev. Om jag vill så kan jag följa de här länkarna. Det är faktiskt rätt så smidigt, kan jag säga. Så man slipper hoppa runt överallt. Så kommer jag till Cedrics matris. Stänger den. Och stänger den också. Så här har jag en lista nu. Alla mina elever. Jag hade kunnat ha e-postadresser här också, men det har jag inte just nu. Och länkar till deras matriser. Smidigt. Här kan man känna att man kanske börjar spara tid med matriserna. Jag undrar om vi ska kolla på fler saker här. Jag tror inte det. Så det här var det som räckte för den här videon. Vi ses en annan dag.